Ja, nu har du Håkan varit på Ross 208. Ja. Hur var fäste och hur var glid? Fästet var helt okej. Okay. Det funkar att åka utan stavar upp för backen, men man får jobba lite hårdare för mig kanske, men det funkar. Ja. Kort valla, men det går bra ändå. Ja. Okej. Glidet, ja, inget speciellt att säga där. Nej. Okej.